Så hela Östersjön kan man se som ett extremt komplext problemområde. Det är väldigt många faktorer som spelar in. Allt ifrån övergödning, markanvändning, det är många länder inblandade. Men det vi har pratat om här idag, det vill kanske poängtera, är kemikalieanvändningen. Där vi nu inom EU har 143 000 registrerade industrikemikalier. Och många av de här är ju undersökta och vi vet att de är problematiska och påverkar miljön, växter och djur i vatten på olika sätt. Men många är också fortfarande oundersökta. Så att här finns lite av en tickande miljöbomb i värsta fall som vi är oroliga för. Ja, som Kristina sa då, så är det ett komplext problem. Så det krävs givetvis många olika åtgärder. Vi hade ett seminarium här förra året som handlade om övergödning och där pågår ju givetvis en rad olika lösningar. När det gäller kemikalierna så vi stod och givetvis har diskuterat det här, men vi tror ju till exempel att en innehållsförteckning på varor skulle göra att både vi forskare och konsumenter skulle få ta del av vad de här olika produkterna som vi använder innehåller, och det skulle underlätta vårt detektivarbete som vi ibland benämner det. Sen finns det givetvis en rad andra, men jag tror att det skulle vara en trigger för att helt enkelt ta reda på eller få reda på vad som finns i de här olika varorna. För vi, just import av varor som vi då nämnde då, på föredraget då, inte har någon direkt kontroll. Och det ser vi som ett stort problem. Ja, rent generellt kan man väl säga att en dag som denna när man samlar näringsliv, beslutsfattare och forskare är ju precis mitt i prick, skulle jag vilja säga. Man för ihop människor som kanske sitter på samma problem men lite olika kunskaper och lite olika kanaler till lösningarna. Så jag tycker att alldeles utmärkt initiativ, och jag tycker den diskussion som har varit under lunchen här har ju visat också att det är många som brinner att få ta del av den kunskap vi har, och det är ju samma för oss då. Vi vill gärna nå ut till dem som vill ha den och kanske också sitter på lösningarna. Ja, så man får aldrig glömma bort det här som Magnus tar upp, att vi behöver veta vad som finns där ute och vi behöver veta vilka effekter de har. Så att också en stark lagstiftning där vi faktiskt testar de här kemikalierna innan vi släpper ut dem på marknaden. Det är en grundförutsättning för att vi ska kunna ha en bra riskhantering och riskminskning.